Radioteatern ger Den stora tysta nobben, en tragedi, i svensk översättning av P.O. Efter originalet The Big Silent Knob. En pjäs i en akt, fyra scener. Prolog. Internet har öppnat en ny värld för singlar och nya möjligheter för kommunikation och förhållanden. Nya normer bildas, olika normer härskar samtidigt. För att slippa förklara sig när man gör slut använder några strategin, den tysta nobben, och gör sig oanträffbara. Hej, du har kommit till Ann-Sofie, men jag kan inte svara just nu så du får lämna ett meddelande efter pipet så ringer jag upp. Scen 1. Kapellet i Nikkaluokta. Hallå, hallå. Hallå i luren igen. Ja, nu har jag kommit fram och är här vid kapellet, kyrkan. Jag har ringarna. Allt är förberett. Prästen kommer alldeles... Jag tycker jag ser honom skymta där borta. Ja. Det var här vi sa vi skulle mötas. Du ville ju ha en kyrka uppe på fjället. Jag vill i Italien, men det blir bra det här med. Puff, kallt, kallt, kallt. Du kommer snart, hoppas jag. Okej. Okay. Per! Där är prästen. Per! Okej. Okay. Hej då. Scen 2. Bröllopsfesten. Hallå? Hallå? Nej. Nu är det den här brevlådan igen. Vi var tvungna att börja här på festen. Så att vi tar lite tårta här då. Prästen, Per. Är det säkert vi är gifta nu på riktigt då? Fast hon aldrig var här. Men absolut, jag behöver inte tvivla på. I juridisk mening så gäller ju detta. Även om hon inte var närvarande så var hon inte frånvarande på det sättet ändå. Ja, du hör. Det här verkar ha funkat ändå. Jag var lite orolig idag. Fast du är ju här. Jag har ju en representation av det här. En liten docka som jag fick låna av prästen här. En sån här uppblåsbar historia. Ja, fast nu får du komma, för ikväll vet jag inte riktigt om jag vill ha den här plastgrejen. Ja, det kan ju skava. Ja, då vill jag gärna ha ett fyrfaldigt leve för brudparet här då. Vi hörs sen. Du kommer strax nu, va? Hej då. Scen 3. Party på fjällstationen. Hallå! Himla drag här på hotellet faktiskt. Jättegäng med tjejer, massörer från Oskarshamn. Trevliga. Ja, men du, kom nu då. Okej, hej då. Ja. Jag har lagt på nu. Okej. Karin. Ja, vad blir det för musik nu då? Ja, men här var lite bättre än att hålla om dig här än den där plasttjejen här innan. Nej, jag har lagt på. Det är lugnt. Scen 4. Bröllopsresan. Kebnekaise.
föll ett jättedropp. Han ville vara cool och poppis och så. Men nu blev han långsamt kall och blå. Blåst på fjället, en förvånad mimik. Nobbad av tjejen med annan etik. Runt kroppen blev snön tomteröd. Den tysta nobben blev Pios död.